Ja, jag har just intervjuat justitieministern. Han landade här för en stund sedan efter att ha tillbringat dagen i Bryssel. Och den första frågan jag ställde till honom, det var vad det betyder för rättsväsendet att polisen har publicerat en utredning som upplevts kränkande mot en person som sedan hittats död. Och han svarade så här. Ja, alltså när polisen tillsatte den här utredningen i december så var ju det ljuset av att ledningen var starkt ifrågasatt och att flera personer i ledningen var föremål för det ifrågasättandet. Och polisen upplevde att det fanns ett behov av att reda ut de frågetecken som fanns och om man hade följt gällande rutiner och regler. Och det har jag förståelse för. Du har ju välkomnat den här utredningen och du har ju också haft ett möte med rikspolischefen och efter det meddelade han att utredningen skyndas på. Betyder inte det att du också är ansvarig för den här utredningen? Jag tycker det är ändå viktigt att hålla isär rollerna. Den här utredningen har ju initierats av polismyndigheten. Uppdraget har beslutats av polismyndigheten. Utredaren har utsetts av polismyndigheten och där har inte jag som justitieminister haft någon roll. Och hur samspelet har sett ut mellan myndigheten och utredaren eller hur uppdraget skulle genomföras eller redovisas, det är ju en sak för myndigheten och för utredaren. Kan du som jurist se problem i hur den presenterades? Nu är jag ju justitieminister. Jag tror att det ändå är klokt att hålla sig till kan du som justitieminister se problem i hur den presenterades? Jag tycker så här att det råder ingen tvekan om att människor har rätt att ställa frågor. Och det är klart att den myndighet som är ansvarig för utredningen måste kunna besvara de frågorna. Eftersom också den här utredningen nu fick ett tragiskt efterspel med dödsfall så har ju också polisen själva anmält det här till Arbetsmiljöverket. Det betyder ju också att flera av de frågor som har rests i efterhand också kommer få en mer formell prövning. Med tanke på vad som har skett, finns det någonting där som du som minister borde ha gjort annorlunda? Det kan man alltid naturligtvis fundera över, men jag tror ändå att det är viktigt att komma tillbaka till hur den här utredningen kom till och att det var polisens bedömning att de behövde reda ut de frågetecken som fanns, klargöra om regler och riktlinjer, rutiner hade följts. Och skälet till det, bara för att säga det, det var ju också att det fanns och finns fortfarande ett stort samhällsproblem med en grov organiserad brottslighet som man naturligtvis vill komma tillbaka till den huvuduppgiften och ha fokus på den. Ja, och med tanke på att du och de vill komma tillbaka till den uppgiften så kommer nu polismyndigheten att få syssla med att vara polisanmäld för arbetsmiljöbrott och granskas av Arbetsmiljöverket. Bekymrar det dig att en utredning som skulle öka förtroendet för polisen istället kan ha lett till att minska det? Jag tycker man kan nog ge fler svar på den frågan. Å ena sidan tycker jag att det är väldigt viktigt att det här också nu prövas på det sätt som det är tänkt. När det har skett ett dödsfall då ska en myndighet själv anmäla det. Det har skett i det här fallet och då blir det också en formell prövning av flera av de frågor som nu har rest. Så det är ju viktigt. Och samtidigt är det naturligtvis så att alltid som en polis får ägna åt sånt som inte är den huvudsakliga uppgiften, kärnuppdraget, det är naturligtvis också väldigt bekymmersamt. Så det bekymrar dig? Det tror jag faktiskt att de allra flesta tycker att det här läget är bekymmersamt. Frågan är ju hur man hanterar det. Jag tror det är viktigt att kunna svara på frågor, att berättigade frågor också i vissa fall från formell prövning som nu av Arbetsmiljöverket och också att man samtidigt trovärdiggör att man kan hålla också ett fokus på kärnan i uppdraget, nämligen att bekämpa brottslighet. Och hur stort är ditt förtroende idag för rikspolischef? Jag har ju svarat på sådana frågor rörande myndighetschefer många gånger och mitt svar är alltid detsamma, att
När det gäller myndighetschefer så antingen har man förtroende eller så har man inte det. Och det är förtroende som gäller tills dess man meddelar något annat. Men du har inte lika stort förtroende som tidigare? Jag graderar aldrig förtroende, utan det är ett antingen eller ett eller. Så länge jag inte har meddelat något annat så är det förtroende som gäller.